Vilket tal är A? Så om vi tar på A först där. Jag har 8 femtedelar, så drar jag med 1. Är lika med A femtedelar. Så 8 femtedelar. 1 betyder att vi kan förlänga den med 5 naturligtvis och nämnaren är också 1. Så där. Så har du 5 dividerat med 5. Eller 5 femtedelar. Det är det A. Femtedelar. Som ni ser här nu. Så det här är 3 femtedelar. A femtedelar. Det vill säga A är lika med 3. Vi tittar på B. Jag kan ta en annan penna. 3 adderar med 7 niondelar är lika med A. Niondelar. Om jag förlänger den här med 9. Med 9. Det är 1 som är osynlig nämnare. Så har jag 27 niondelar adderat med 7 niondelar är lika med A niondelar. Så har jag 34 niondelar är lika med A niondelar. Så A måste vara 34.